Ja, kjære venner, da er jeg inne i treningsrommet, kan man kalle det, for utøverne. Og foran meg så har jeg en svensk utøver, og hans navn det Anton Trubé. Og Anton, fortell litt om gårsdagen, ditt kortprogram. I går så åkte jeg riktig bra, tykte jeg. Da stod jeg det meste, ingen større problem. I dag ble det verre. I dag ble det verre. Men hvilken musikk er det du bruker i ditt kortprogram? Det är lite så här rock and roll känsla bara. Ja. Hur låt oss prata lite om idag då. Kan fortælle lite om målningen idag. Jag började helt okej, tyckte jag. Det kändes bra. Lite överladdad kanske. Jag ville för mycket. Och då vissa hopp blev överroterade, det kan inte landa. Nej. Så då. Men du är ju också rätt stor. Det är så. 1,91 eller något. Ja. Samma som jag. så jag har märkt det. Och det är ju inte lätt ute på isen egentligen. Nej, det blir svårare. Men Anton, låt oss prata lite privat. Och när började du med konståkning? Ja, det var en 13-14 år sedan. Mm. 5-6 år gammal. Och vad var det som drog dig till konståkning? Jag började i skridskoskola, skulle bara lära mig åka skridskor och sen så var det kul så det fortsatte. Och vad är ditt mål med konståkningen? Ja? Bli så bra som möjligt. Ja. Helt enkelt. Ja. Större tävlingar desto bättre. Ja. Var från Sverige kommer du ifrån? Från Stockholm. Från Stockholm, ja. Och vilken klubb? Stockholms konståkningsklubb. Ja. SKK alltså. Ja. När det gäller nu säsongen 2010, är detta den sista konkurrens? Nu alltså denna säsongen? Ja, sista stora grejen. Ja. Sen är väl lite små grejer så här. Ja. I 2011 säsongen, vad var ditt höjdpunkt här? Oj, det vet jag inte. Det får vi se vad det blir då. Ja. Så du har inte ett mål där alltså. Målet är att vara så bra som möjligt, ja. Som jag någonsin kan bli. Så det är inte någon Europamästerskapen eller världsmästerskapen och sånt. Jättegärna. Ja. Men det är inte jag som tar ut det. Nej. hur tycker du nordiska här i Norge har varit då? Det har varit bra tur. Ja. Fint ordnat. Kines hall. Ja. När det gäller hela kan du se si, hela det nordiska här. Hur tycker du det har varit? Tänk på själva tävlingen. Ja. Det är alltid inspirerande att vara på så här lite större internationella tävlingar. Mm. Väldigt inspirerande att se alla andra. Mm. Träna med dem. Ja. Tävla mot dem. Ja. Det är jättekul alltid. Ja. Vel, Anton var nettopp ferdig og har lyst til å fordøye sitt frilopp. Så jeg får takke for intervjuet. Og så håper jeg at vi treffes en annen gang, kanskje her i Norge. Takk for det.